allt möjligt som vi skulle kunna tänkas vilja göra i en databas kan vi göra med POP My Admin. Vi kan använda POP My Admin till allt som har med databasen MariaDB eller MySQL att göra. Jag tänkte vi skulle ta och kika på lite saker som man kan göra i POP My Admin, hur vi gör det på ett grafiskt sätt i istället för att skriva kommandon i terminalfönstret. Tänkte vi skulle kika på hur vi gör för att skapa databas, hur vi kan skapa tabeller i databasen, hur vi kan lägga till kolumner i tabellen, hur vi kan editera kolumner. Sen tänkte jag vi skulle kika på också hur vi gör för att exportera ut en hel databas, eller varför inte importera en databas. Så det finns mycket som vi kan greja med vad det gäller databashantering i MariaDB och med webbskalet POP My Admin på. Så jag tänkte vi tar och sätter igång och kika på hur vi gör sånt där.